Tack ska ni ha. Har ni sett ett barn som kissar på sig på vintern någon gång? Jag ser några som nickar här nere. Ni vet, först är barnet oroligt och lite stressat. Och sen blir det lugnt och man ser hur ett leende sprider sig över ansiktet. Men ganska snart så förbyts det leendet i sin motsats. Det som på kort sikt var varmt och skönt blir alldeles för snabbt kallt och obehagligt. Precis så här tror jag att det är för Moderaterna med Förbifart Stockholm. Förbifart är ju ett väldigt kortsiktigt projekt. Det är svindyrt. Det är också öka på våra klimatförändringar. Det löser inte några trafikproblem. Man kan säga tre fel av tre möjliga. Samtidigt som världen talar om peak oil så planerar Moderaterna och Socialdemokraterna för Sveriges genom tiderna dyraste motorväg här utanför Stockholm. Och det är en politik som kanske känns varm och skön i en valrörelse. Men det kommer kallt efteråt, det kan jag lova. På en 3,5 meter bred körbana så kan 22 000 människor varje timme ta sig fram om de åker spårvagn. Cyklister kan ta sig fram 9 000 på en timme samma körbana. Bara 2 000 kan ta sig fram med bil. Den samlade gatuparkeringen i Stockholms stad upptar en yta som motsvarar 88 fullstora fotbollsplaner. Det borde vara ganska självklart vilka trafiklösningar man ska välja i en modern storstad som Stockholm. Jag har sagt det förut, men jag kommer säga det igen. Miljöpartiet är ett alternativ, inte ett komplement till Moderaterna och Socialdemokraterna. Och få saker visar det så tydligt som just deras gemensamma låsning vid massbilismen. För det bilberoendet vi har, det ger också ett oljeberoende. 94% av vägtransporterna är beroende av olja. Och vi vet inte exakt när peak oil inträffar. Kanske har det redan inträffat. Kanske sker det precis just nu. Eller om 5, 10 eller 20 år. Men det vi vet med säkerhet, det är att jordens oljetillgångar är begränsade. Och de minskar. Och vi vet att det kommer att driva oss till att göra en omställning förr eller senare. För en stad som Stockholm så kan det här få stora konsekvenser. Och vi säger att det är dags att lyfta blicken. Det är dags att ta fram en handlingsplan, ett program för ett Stockholm bortom oljan. Lösningen på peak oil-problemen är ju ofta de samma som på klimatförändringarna. Oljan står för en stor del av våra klimatpåverkan. Det handlar om att fasa ut oljan ur uppvärmningen, fasa in förnybart fjärrvärme. Vi måste resa smartare och effektivare. Vi måste producera mer lokalt och ändra våra matvanor. Vad vi absolut inte ska göra däremot, det är att gå från oljeberoende till beroende av andra icke-förnybara energislag, som kärnkraft. Vi har ju sett nu hur Japan har drabbats av en jordbävning och en tsunami som har varit förödande och har tagit många människoliv. Men när vi också ser att samtliga Japans kärnkraftverk står stilla och att det nu pratas om härdsmälta, explosioner i kärnkraftverk, radioaktivitet som kommer ut. Kärnkraften är inte en energikälla för framtiden. Istället så måste vi satsa på det förnybara. Och inte minst här i Stockholm har vi fantastiska möjligheter med alla de tak som idag står oanvända och som vi skulle kunna använda för att producera den el och den värme vi kommer vara så beroende av imorgon. När jag flyttade hemifrån så var mambo en dans. Idag är det en ofrivillig boendeform för alldeles för många unga stockholmare. De som tvingas bo hemma hos sin mamma år efter år för att de inte kan få tag på en egen bostad. Andra sitter fast i korta boenden i andra, tredje, fjärde hand. Många vet inte ens vart de ska sova nästa vecka. Om vi ska kunna få ett verkligt grönt genomslag i Stockholmspolitiken så måste vi visa på lösningar på den bostadsbrist som är stockholmarnas vardag. Alla partier är överens om att vi ska bygga minst 15 000 bostäder i Stockholm under den här mandatperioden. Men utmaningen ligger i att bygga många bostäder men samtidigt värna och vårda det som gör Stockholm så unikt och så fantastiskt. Skogarna som finns mitt i stan, stränderna,
utsikterna, kulturmiljöerna. Stockholm har en begränsad yta och det är väldigt många som vill bo här. Och det gör ju att det finns extra stora krav på att ha en fungerande stadsplanering just här. Och det är en stadsplanering som både möjliggör många nya bostäder, men som också gör att vi får in idrottsanläggningar, skolor, daghem, äldreboenden, cykelbanor, kollektivtrafik, parker. Allt det som tillsammans skapar en levande och attraktiv stad. Moderaterna å sin sida, av de projekt som de godkände under förra mandatperioden för bostäder, så stred hälften mot grundläggande principer för hur man ska bygga en modern storstad. Miljöpartiet säger ja till byggande, men vi säger nej till dålig stadsplanering, till bostäder som bara byggs för de rikaste och till att ta i anspråk de gröna lungor som vi alla behöver för vår hälsa. Vår syn är att Stockholm ska byggas tillsammans med stockholmarna och inte bara där på det sätt som byggherrarna själva vill bygga, som det allt för ofta sker idag. Bostadsbristen har också en skugga och det är de 3000 hemlösa som finns runt om i Stockholm idag. Bland dem så finns det allt fler unga, kvinnor, människor med utländsk bakgrund. Det finns många myter omkring hemlösheten. De har valt det själva, säger en del. Det går inte att hjälpa dem, säger andra. Det här är fel. Det finns ingen typisk hemlös, utan alla är olika individer och har olika bakgrund. Och det går att göra en förändring. Miljöpartiets självklara mål, det är ett Stockholm utan hemlösa. Och den politik vi använder för att nå det målet, den bygger på tre grundprinciper. För det första, att hemlösheten är ett bostadspolitiskt problem, inte ett individproblem. För det andra, att eget boende är en rättighet. Precis som mat, kläder, utbildning, så är ett boende en rättighet. Och det tredje, det är metoden Housing First, som går ut på att det är bara man har ett eget boende som grundtrygghet som man kan ta till sig av den vård och det stöd som finns för att kunna komma tillbaka till ett vanligt liv. I en tolerant, solidarisk stad, en grön stad helt enkelt, där finns inga hemlösa. Idag har Stockholm 30 000 arbetslösa. Det är nog för att fylla upp Globen två gånger om. Under de senaste 4 åren så har antalet ökat med flera tusen personer. Och det är också så att ungdomsarbetslösheten har fördubblats under de senaste 4 åren. Och det här förlorar Stockholm på varje dag, varje timme, för att inte kunna utnyttja den kraft, den kapacitet som de här människorna har och som de vill dela med sig av. Stockholm måste bli bättre på att ta vara på den kapacitet som finns hos nya stockholmare från andra länder. Och genom att snabbare få dem till en god svenska, ut på arbetsmarknaden, till företagande, så kan de vara en positiv kraft och som kan bygga Stockholm mycket starkare inför framtiden. Och Stockholm behöver flera småföretagare. Vi behöver det för den gröna omställningen som vi ska göra. Men det behövs också för att skapa nya jobb här. Och vi har fantastiska möjligheter för miljöteknik, för kreativa näringar, för socialt entreprenörskap. Och inte minst för det entreprenörskap som alla nya stockholmare för med sig hit. Men då krävs det också en aktiv småföretagarpolitik som ger dem skjuts på vägen. Vi måste våga ta steg för att skapa nya jobb i Stockholm. Vi måste våga satsa på utbildning. Ta arbetet för att stoppa diskriminering i Stockholm. Satsa på välfärden och göra en grön omställning som kommer skapa många nya jobb och också ge företagsmöjligheter. Och om vi vågar satsa, till exempel på att bygga om miljonprogrammet, effektivisera, så kommer ni både kunna bryta segregationen och samtidigt så kan vi ta vårt miljöansvar och också skapa möjligheter för ny miljöteknik och många nya jobb. Men då krävs det lite nytänkande, politisk vilja. Och det är här som jag tror att Miljöpartiet har en av sina viktigaste uppgifter i Stockholmspolitiken. Blockpolitiken har ju nått sitt bäst föredatum. Den har dominerat i Stockholm under årtionden. Och det är dags att det kommer en stark grön kraft som utgör ett verkligt alternativ till blocktänkandet.
Och vi ser nu hur allt fler ser en grön omställning inte som ett hot, utan som en nödvändighet. Och en nödvändighet som också ger fantastiska möjligheter. Miljöpartiet går framåt. I det senaste valet så fördubblades antalet gröna politiker i våra kommuner och landsting i Sverige. Miljöpartiet är med och styr i var tredje kommun. Och vi styr i nästan alla landsting och regioner i Sverige. Här i Stockholm så la var sjunde stockholmare sin röst på oss, vilket gör oss till tredje största partiet med marginal. I andra europeiska storstäder som Berlin och Helsingfors så har vi runt 30% av väljarstödet. I Brasilien så röstade 20 miljoner människor på den gröna presidentkandidaten. Mina vänner, vi har spännande år, spännande dagar framför oss. I vår lokalavdelning här i Stockholm så är vi nu mer än 2200 medlemmar. Och tillsammans så är vi en väldigt stark röst i Sveriges tredje största parti. Tack för att jag fick komma hit och inleda. Den fortsättningen på den här gröna resan, den står vi för tillsammans allihopa. Tack så mycket.